Hej allesammans, idag ska vi öppna en väldigt efterlängtad kalender och det är Florence by Mills. Och Florence by Mills har ju verkligen varit på tapeten på senaste, för att de har ju släppts ordentligt i Sverige. Det har funnits i Sverige närmaste senaste året. Jag köpte till exempel förra årets adventskalender på Lyko. Den här har jag köpt på Beauty Bay i år. Kom ihåg att jag fick tull på den här, jag har pratat om det på min Instagram. Så den går att köpa där, jag länkar den nedanför. Men jag fick betala tull. Och det är ju viktigt att hålla koll på. Jag vet att många av er inte har koll på det. Så det är inga konstigheter, det är jättelätt. Det är inte ett dugg svårt, det är bara att ni har koll på det. Och Florence by Mills har ju då lanserat i typ 70 H&M-butiker och på Kicks och massa roliga ställen i år, vilket gör det jättekul. Och det här är en 12 luckors adventskalender. Jag har köpt den för, jag tror att den kostar ungefär 1600 kronor på Beauty Bays hemsida. Och den finns ingen annanstans, för jag har sett den i alla fall på Beauty Bays hemsida. Och sen betalade jag ytterligare kanske 600 spänn i tull. Eller i avgift och tull och moms och ni vet, hela grejen. Så bara ni vet om det. Så den kostar över 2000 kronor. Vi får se hur vi tycker om det. Jag har också en korg här borta vid min dator med ett fullface utav Florence by Mills. Jag vet att ni har bett om det jättelänge. Jag får ofta väldigt mycket frågor om det på typ TikTok och sånt också. Att göra ett fullface med Florence by Mills. Och det tänker jag göra. Jag har testat lite tidigare på kanalen, men jag ska göra ett fullface. Men jag tänker att jag kanske väntar lite tills kalendern har lagt sig lite grann, så att ni har tid att titta. Idag öppnar vi alltså den här då. Och det är en 12 luckors igen då. Så vi ska, spännande. Men som sagt, Florence by Mills finns ju nu då att köpa på Lyko, Kicks, H&M, alltså massa ställen. Så är ni sugna på någonting från märket och inte vill köpa en hel kalender, så finns det definitivt att köpa numera. I lucka nummer ett, för det första, hur fin är inte den här kalendern? Ser ni blommorna här eller? Ja, de är så fina. Den här är så fin. Det här är antagligen en av mina favoriter det här året. Sjukt fin. I lucka nummer ett. Ja, lägger den där på marken. I lucka nummer ett. Jag älskar att det är 100 kilo papper. Och så är det en liten produkt i botten. Herregud. Self-reflecting highlighter. Alltså ett skimmerigt highlighterstick. I full storlek. Jag tror faktiskt att jag har den här i min lilla korg där borta. Jag tycker att jag känner igen förpackningen. Det är alltså ett highlighterstick i full storlek. Det är väl en jätterolig första lucka. Den är i, det verkar bara vara, jo, det är färgen Self Love. Jag vet inte om det betyder att det bara finns en färg eller om det finns flera. Jag tror att det finns ganska mycket färger utan Florence by Mills grina. Känns ganska inkluderande. Jag är inte helt säker eftersom jag inte har hunnit testa så mycket än, men so nice. Highlighterstick i alla fall har vi i första lilla kartongen. I andra kartongen då, vad har vi där? Det här orangea och lila är för snyggt. Inte så juligt kanske, men för snyggt. Oh, ett gloss eller? Det här är deras glossed lip gloss. Get glossed lip gloss i Mysterious Mills. Det är typ en champagne, guld, peach, rosa, shift. Svinsöt. Alltså jag älskar att det här är, alltså det känns här. Det är liksom, det är inte bara tryckt på utan det är, ah, ni fattar vad fan jag menar. Jättefint litet lipgloss. Jag är lite orolig att den här absolut inte kommer att vara värd 2000 kronor. Men, eller lite mer än 2000 kronor. Men jag öppnar den ju för er skull, så jag får väl bara bita på den. Den känns lite tyngre. Jag får väl bara bita på den. Ja, det här är en tub av något slag. Jag får se. Där har vi fått deras Clarifying Mud Mask i Clear the Way. Och det ska då vara en, och älskar instruktioner. Applicera, vänta, tvätta, undvik ögonen. Det ska alltså vara en clarifying mask. Det är i alla fall lätt en mud mask, för det är kaolin som andra, charcoal powder, fjärde ingrediens, cucumber fruit water, aloe vera, salicylic acid, exfolierande, djuprengörande mask i fullstorlek. Not too shabby. Not too shabby at all. Lucka nummer fyra. Väldigt mycket sånt här papper. Ska se här. Oh, oj! Kolla vilken cool penna. Det är så att, som ett grepp man kan hålla den i. Okej, det här är i alla fall, nämen, lillvän. Varför är du så arg på mig? Jag har inget gjort. Lilla Florence. Det här är i alla fall What's My Line Eyeliner Crayon i Action, alltså svart. Och den här
skruvar man upp. Jag gillar när man kan skruva tillbaka dem och skruva ner dem igen. Och jag älskar hur den här är formad så man kan hålla bra. Okej, very excited about it. Alltså om jag ska vara ärlig, jag kommer typ inte ihåg någonting av vad som var i Florence by Mills adventskalender förra året. Alltså jag testade några saker, men inte så mycket. Jag har testat lite bas och sånt dock. Det finns på kanalen. Om ni söker på Margareta Gräs Florence by Mills så kommer de videorna upp. Men jag minns inte vad som var i kalendern förra året, så jag ber om ursäkt om jag har samma reaktioner som förra året. They are all very genuine. Och nej, det här är snålt. Det är ett... Ja. Nej, okej. Inte supersnålt. I alla fall två stycken. Det här är två stycken Floating Under the Ice. Och de är så gulliga. Jag såg de här när jag var på... För jag var på ett pressevent när de introducerade om Florence by Mills i Sverige. Och de är så gulliga. Det är som små moln under där. Jag har såna här hemma som är som små... Valar, eller? Jag tror att det är valar. Ja, de är jättegulliga. Gud vad bra. De ska vi testa. Ni måste problemis. Sex. Du. I lucka nummer 6 så är det deras Coffee Glow Mask. Love you a latte. Alltså, love you a lot. Love you a latte. Oh my goodness, det är på kaffekoppa på. Oh, älskar sånt. Här står det också igen då. Apply, wait, scrub, rinse, avoid ice. Okej, okay. That's cool. I'm gonna look that up later. 7. Du. Oh, plumping lip gloss. Det ser ut som att det är lite skimmer i och lite färg. Det är work it pout, plumping lip gloss. Okej, okay, I'm very excited. Jag älskar att testa plumpande läppgrejer. Det här är så himla fin, hörni. My goodness, okej. Okay. Det här är jättebra hittills. Jag vet inte om vi har närmat oss 2000 kronor marketen. Men det kanske vi har tekniskt sett. Men jag tror inte det blir mycket mer än det, liksom, värdesmässigt. I lucka nummer 8. Jag kan inte svara på varför de inte tog in kalendern på den svenska marknaden i år. Jag gissar väl att den inte sålde så bra förra året. Det är tråkigt. Men det kanske blir annorlunda nu när den når en större marknad, liksom. I och med att jag har kommit in på Kicks och H&M och sånt. Så kanske till nästa år igen. Det här är i alla fall Florence Dreamy Dew Facial Moisturizer i full storlek. Och det är alltså en återfuktande dagkräm. Som också ska ge då, antar jag, mycket dew eller glow. Eftersom den heter Dreamy Dew. Så det är ändå roligt. Som sagt, jag tror att anledningen till att märket har gått dåligt i Sverige är ju för att ingen har testat. Och nu kan vi ju då testa tillsammans, tycker jag. Det ska vi göra. I lucka nummer 9 då. Vad har vi i lucka nummer 9? Gillar verkligen innehållet så här långt. Oh, vi har... My goodness. Be Ada VIP Velvet Liquid Lipstick i Wow Factor. Oj, vilken fin färg. Luktar vaniljigt och gulligt, okej. Okay. Så himla fin, okej. Exciting. Älskar inte liquid lipsticks, men jag älskar däremot Velvet liquid lipsticks. 10. Oh, de här såg jag. De här heter Oh Whale Tinted Lip Balms. Och kolla, det längst ner så är det en liten val. Den som man liksom, jag vet inte om man ska snurra på den liksom. Så är det en liten val. Det här är alltså läppbalsam med färg. Fanns i massa färger. Jag tror att jag fick någon sån efter det eventet till den videon som jag pratade om. Det här är då den röda varianten. Candy cane. Ah! Oh, peppermint. Så det här är alltså för julen, gissar jag då. Så gullig med lilla valen längst ner. Jag tycker hela, jag vet att hela den här stärken kanske ska vara till lite mer tweens eller yngre så. Men jag tycker att alla de här produkterna är jättefina. Älskar, vad heter det? Hur de ser ut. Lucka nummer 11. Det här tror jag är deras lip scrub eller mask. Ah, lipmask. Hit snooze lipmask. Och den här är sjukt populär. Den här brukar man prata om. Det här pratar de också mycket om på TikTok. Alltså för det första, den doftar typ blåbär. Ser ljuvlig ut. Och jag har sett så många som tycker jättemycket om den här. Så den här är också en definite try for me. Så det gillar jag. Ganska mycket läppprodukter. Inte för att det gör mig någonting. Men roligt liksom. Åh nej, vad är det här i slutet nu då? Man får aldrig göra så här. Det här har vi fucking pratat om alltid. Det här är en jävla medalj.
Florence by Mills medalj liksom. Lägg av, man får aldrig göra så. Då skulle jag gett mig en ögonskuggspalett eller något i den. Jag gömmer den här i. Skäms. Skäms på er. Om jag hade betalat bara 1600 för den, då hade jag tyckt att den var okej. Nu tycker jag att den är ganska dålig för jag har betalat ganska mycket mer än så. Men det sagt så kommer jag spara en hel del tror jag. Och komplettera med det som jag hade i min lilla andra korg. Så att jag kan göra ett full face med Florence by Mills. Och det tänker jag att jag kommer göra så fort kalendrarna har lugnat ner sig lite. Alternativt är slut. Så framåt slutet av november, början av december tänker jag att vi kör det. Det känns som långt bort men det är bara en blink away. Jag tycker att det är en OK kalender. Sista luckan gör mig jättearg. Jag vill inte ens prata om det. Alltså verkligen upprörd. Så upprörd att jag ska dricka lite julmust nu tror jag. För att annars klarar jag mig inte igenom det här. Kan vi också diskutera hur lycklig jag är över det faktum att man nu kan köpa julmust. Livet är löst. Nej men så att jag tycker att det är en okej kalender. Hade jag betalat bara 1600 så hade jag varit helt ok och nöjd. Nu är jag inte supernöjd. Tack för att du kikade idag, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så betyder det jättemycket för mig. Lämna gärna en kommentar om ni vill se mer Florence by Mills på kanalen. Är ni många som är taggade så ska jag skynda på lite med min video helt klart. Tack för att du kikade idag, så syns vi igen snart.